Ja. Yeah, we're doing a pickle. Pitch in a house. Okay, first bite. Det är så bensin och bröd. Det var shit, va? Jag är på en tagga pita här inne. Här är vi så här han med. Hörru. Det räcker inte varje dag, det var gott. Det är så bensin. Nom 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 nom. Klarat det, Stråkur? Klarat det? Stella? Fucking åkerslöv.